Då var det väl dags igen då på Kurbes YouTube-kanal, ölkanalen för ölnördar. Vi har någonting trevligt från Danmarks bästa bryggeri. Eller är det det? Vi säger att de är det. Och det är såklart Gamma Brewing som kommer in med denna Low Slung. Och det är en TIPA! Det är en Triple IPA som innehåller Mosaik, Nektaron och Rewaka humle. Och det är alltså Mosaik som är den amerikanska humlen som alla känner till. Men vi har Nektaron. Vad fan är det? Det är helt nytt för mig. Jag har aldrig testat det någonsin. Och så har vi Rewaka humlen. Det jag har läst på är att Rewaka humle är väldigt lik Waimea humlen. Men att Rewaka humlen är så svår att odla fram och den är så eftertraktad att den är så svår att få tag i. Och det blir alltid så dåliga skördar. Och Nektaron, det är typ som samma. Det är från samma familj. Så ja, det är i alla fall allt från samma familj. Det blir kul. Testa roliga grejer. Priset på den här, vad fan var priset på den här? Var det 69,90? Ja, vi säger att den var 69,90. Jag hoppas inte att den var dyrare för då kostar den 79,90. Men jag tror att det var 69,90 som den här kostar. Men vi säger att den kostar 70 spänn från Systembolaget. Så det är som Glasbanken-priser. Bäst före 30 maj 2022. PD 30 augusti. Jag tror att de la den här i den här burken 30 augusti. Så det är ungefär 2 månader sedan. 10% är det såklart. Fin burk. Gamma Brewing. Vi kör. Ny humle, vad roligt. Vad roligt. Nektaron. Häller vi upp. Ja, kunde ha varit mera fyllig i färgen. Mera hazy. Så här, klaga direkt. Redan sågat den. Klagade direkt. Försöker få med det här på botten också. Nektaron och Rewaka humle. Två nya zeeländska humlen. Jättekul. Jättekul. Det är det som är lite kul också. Att det är lite svårt att få tag i Rewaka humle. Men ni som har testat Waimea humlen så är det väldigt lika. Okej. Jävligt fin i färgen. Kan vi flytta på allting här. Jävligt fin i färgen. Orange. Bra skumkrona. På två, tre fingrar. Väldigt fin. Trevlig. Den är inte 100% hazy. Man ser här nere att det finns lite som släpper igenom. Men här uppe så ser man att den är väldigt kompakt. Väldigt fin. Och ser väldigt dundrig ut. Så det här kan man ju bjuda någon på så skulle de inte tacka nej. Orange färg. Vi tar och doftar. Nu känner jag knappt någonting. Det kändes som att jag blev täppt. Den doftar ju som en jättefruktig TIPA. Wow, den här doftar precis in my neighborhood. Det här är precis right my alley som man brukar säga. Den här doftar som en tung triple New England. Jag hoppas det. Jag hoppas att det är som en triple New England och att den är tung och inte att den är mer som en typ som en tipa bara. Så här spritig tipa. Utan jag vill ha en triple New England. Uff. Och helst om den är så här typ trehumlad. Tre gånger humlad. Men de har ju skalat upp den här. Jag tänker så här, hade den här varit 6,5, den här hade varit fett urvattnad. Men nu har de skalat upp den. Jag får in väldigt mycket tropiska frukter. Jättefräscha tropiska frukter. Jag får även in lite barr, lite tallskog. Väldigt mycket aprikoser. Passionsfrukt. Jävligt fruktig, tjocka aprikoser, fylliga aprikoser, köttiga aprikoser. Och så har vi lite barr där också.
Passionsfrukten finns ju där, men det här är ju en sockerkaka-fruktbomb, känner man ju doften. Så vi dyker in, ser dunder ut, vi tar och dyker in. Skål! Alltså, ja. Jajamän. Ja. Den här är en triple New England. Väldigt fyllig, bra mouthfeel, små bubblor som skapar den här krämigheten, den här mjölkigheten. Den är fyllig, den är kraftig. Den har hög juicighet, hög humlighet, mycket nektariner, mycket apelsiner. Den har den här träigheten från, jag vet inte om det kan vara, det är någonting som är träigt. Men den är supertropisk. Den drar lite åt det sötare hållet, men den här, ladies and gentlemen, är grym. Den här smakar jättebra. Jättebra. Och man känner att det är den här nyzeeländska humlen. Den är inte så här utstickande och så attackerande, utan den är mer så här laid back och så här chill och så här. Den är så här låga toner, låga smaker, men maximerat. De har maximerat smakerna fast de är så här låga smaker, alltså typ som tänker krusbär, vinbär och sånt. De har bara maximerat dem, maxat dem. Så det är grymt. Beskan är skitlåg. Vi kör en klunk till. Wow. Den är så tydlig fruktighet. Fruktigheten är så jävla tydlig i den här så att det är sjukt. Man skulle kunna tro att det om man har lagt i riktig frukt i den här. Riktig frukt, men de har inte gjort det. Det är det som är så sjukt. Alkoholhalten på 10%. Vart tog den vägen? Vart är den? Jag ser den inte. Jag är blind. Jag har inga smaklökar. Alltså, man kan inte se det såklart, men jag skojar ju bara. Men alltså den här är skitbra gjord. Jättebra gjord. Ja, jag blir helt mållös. Den här är amazing. Kanske inte det godaste tipan jag har druckit. Jag hade gärna haft lite mer stickighet, lite mer av det där klibbigheten, lite cannabis, lite dankness, lite mer beska. Men det här är som sagt en triple New England. Den ska typ smaka så här. Det ska vara superhögt humlighet. Till och med att de skulle kunna öka den lite till, men den är högt där uppe. Den är högt i juicigheten. Den har fyllig kropp, medel till hög i fylligheten. Och den har extremt låg beska. Men beskan är kvar där och den är långdragen. Det här är en Cooler Beer Approved Beer. Så hands down, det här är ett bra, det här är en bra öl. Så vad får den i betyg? Ja, vad får den i betyg? Jättebra betyg. 4,75 får den. Nästan toppbetyg. Det är MVG plus. Man kan nästan inte få bättre. Jo, man kan få en femma. Men för att få en femma så krävs det ytterligare en liten touch. Men den här är grym. Kan rekommendera den här riktigt kraftigt till alla som inte har druckit den här. Snälla, drick den. Gamma Low Slung. Det är en triple New England. Superlättdrucken, superfruktig, superlåg beska, jävligt mjölkig, bra mouthfeel. Visst, det kan öka lite till på vissa grejer. Den är inte 100% perfekt, men den är riktigt nära på imper, alltså nästan, jag bara imperfekt. Nästan perfekt. Så jättebra. Två bra nyzeeländska humlen, och jag tycker oftast nyzeeländska humlen, de är lite svaga. Det är inte riktigt right my alley. Typ som när Graffiti Stockholm gör mycket nyzeeländska humlen. Jag tycker det smakar skit om jag ska vara ärlig. Kloakvatten. Här har de maxat den. De har gjort den bra. Gamma har gjort den skitnice. Och tipa dessutom. Jag klagar inte. Alltså det här är grymt. 4,75. MVG plus. 4,75 utav 5 är det ju. Så det är MVG plus.
Allt för mig. Tack för att du tittade. Skål där hemma. Hej då.